som är så här. Oj. Hej, välkomna sen imorgon till Matkanalen av Arla. Det här är Nisse Hallberg med stylisten Lisa Anka. Ja, välkommen. Tack så jättemycket. Men nu kom hit på ett litet mjölktåg idag. Ja. För att laga milkshake med mig. Ja. Gillar du det här mycket? Mm, det här är vad jag köpte runt hörnet på en närliggande snabbmatsrestaurang. Okay. Och det är min favorit milkshake som är en sån cookie milkshake. Okej. Okay. Och den ska vi laga från grunden nu? Avgjorde du. Då tog du en liten lukt på min köket. Ja. Jag vill bara köra igång. Ja, ja. Ska vi smaka på den nu? Jag tycker vi tar en smak och ser. Jag är ju faktiskt gammal dessertkock. Så här. Kakan känner jag att jag kan ta. Jag kan säga att jag är inte gammal dessertkock. Jag kanske har bakat 3 gånger i mitt liv. Är du på fyllningen där eller? Ja, jag gick på fyllningen direkt. That's how I work. Det här ska inte vara så svårt. Det behövs en mjöl, ägg, socker. Jag får bara lita på dig, jag har ingen aning. Men det här ska, det kan vi lösa. Och sen, kan du smaka på den då? Mm-hmm. Det är glass, det kan jag säga. Glass och lite mjölk. Och mjölk, jag tänkte säga. Och kaka. Jag tänkte briljera med att jag tror att det, man behöver inte uppfinna hjulet på nytt när man gör det här. Vi ska göra bara en vanlig enkel kaka med massa kakao i. Och så får vi göra någon smör och socker, vaniljsockerfyllning. Okej, alltså jag är så peppad, du måste visa mig. Mm. Där har du ditt då. Ja. Då är det florsocker, smör, vaniljsocker. Mm. Och det här är mitt. Yes. Då ska vi alltså ha bikarbonat, kakao, smör, mjöl, strösocker och ett ägg. Du vet vad jag har här? Nej. Förberett handskar. Var har du fått dem ifrån? Jag vill också handska. För jag kommer blanda ihop alla torrvaror här. Då kör jag också. Ja. Jag skulle säga att det här är lite dream come true. Alltså det känns som att man har lekt så här matprogram sedan man var liten. Är det så? Att inte jag bakar mer. Ja, exakt. Men det är gång 4 nu. Jag känner redan att jag är bra på det här. Mm. Men är det bara det här i smeten? I fyllningen? Ja. Alltså folk håller på och skryter så mycket om sina bakverk, jo, men det är inget svårt. Det är inte det där som är i fyllningen i alla bakverk. Är det här som är bakverksfyllningen? Är det här som är baka? Då ja, är det inga nej, problem. Det kan jag säga, Jan Hed och ni andra. Det här var ingen match för en stylist. Nej, men det här kan jag faktiskt verkligen göra. Jag känner mig klar. Nu känner du klar? Mm. Mm. Och medan vi väntar in Nisse som är lite långsammare än mig så kan ni passa på att prenumerera på Matkanalen. Jag höll på att säga barnkanalen först, jag trodde du stod det här. Men Matkanalen. Mm. Men här, jag ska ge ägg med här också som jag ska lättvisa upp. Mm. Vet du vad du kan göra? Nej, berätta för mig. Jag hämtar den, för jag kom på, för att kakorna har ju en rund kaka. Mm. Och sen innanför är det en rund klutt med... Mm. Det ska bli jättespännande att se hur man gör det. Mm. Tjock. Så ska du få rulla ihop det här till en rulle. Mm. Får man ett stadigt grepp så. Ja. Tjock. Och så gör man en smällkaramell. Det ser ut som sånt där gott smör med örter i och sånt som man får på fin restaurang. Åh, oh, fin restaurang med kryddsmör. Mm. Ja, vad är det? Vad har du det för kretsar? Då har vi liksom en liten rulle där då. Mm. Den här ska in i kylen. Okej. Okay. Ska jag bara vispa upp ett ägg. Du kan rulla ut plasten sådär som jag gjorde. Ja. Ska jag bara lätt vispa upp det här så att det liksom det ska inte bli fluffigt eller någonting. Utan det ska bara vara en homogen massa. Bara så att det är liksom äggigt. Snyggt. Ja, tack så hemskt mycket. Nu ska jag ner och grotta i det här igen. Yes. Nu ska jag bara goffa in ägget här. Okej. Okay. Då applicerar vi the do. Mm. The do. Så. Okej. Okay. Så tar vi de där ändarna, klipper till och så snurrar vi lite. Så här, kolla. Det här blir bra. Kör. Nu ser det ut som en korv från en fin restaurang. Mm, verkligen. Mm. Vad lägger vi den här nu då? Den här ska in i kylen. För okay. Att då kommer den stanna av när vi lägger in i kylen. 30 minuter ish har gått. Så jag tror vi tar en titt in och kollar om... Kolla de rullarna. Kolla, de har satt sig. Perfekt. Och smöret. Nej, men det behöver vi inte än. Nej. Vi behöver inte det än. Då kör vi. Vill du ha stor korv, liten korv? Jag tar lilla då. Lilla mamma korv. Björn. Mamma. Yes. Och då tar vi bort plasten då, förslagsvis. Och nu, de är inte helt... Åh, vad snabb du var! De är inte... Ja, men det spelar ingen roll. Det räcker nu. Nu gör jag också så. Okej. Okay. Nu så att vi har samma förutsättningar. Ja. Då börjar vi att skära bort de små ändarna som har gått sönder. Okej. Okay. Mm. På båda, på den lilla korven och på den stora korven. Man vill liksom ha en fin yta. Mm. Mm. 1 centimeter? Ja. Vad gör du, Nisse? Jobbar du? Har du någon restaurang? Nej,
Jag jobbar som komiker. Jaha. Det är kul att man når ut till den yngre publiken. Åker runt på varenda stadsteater i hela landet. Och drar pruttskämt. Hur många tror du får ut? Jag tror att vi får ut... Åh, en nu, till. Nu kommer OCD:n. Nej, skit i nej, den. Nej, men nu, det är rak i ryggen. Här, raka det. Så. Det var inte mycket OCD när du skulle göra runda kakor, då? Så där tycker jag ser jättebra ut med 24 små gottegrisar. Får man äta de här? Du får äta det där. Nu kör jag in de här på 175 grader varmstugn. 8 minuter sätter jag klockan på. Får vi se om de är klara. Men det kanske behövs upp till 10 där någonstans. Så vi sätter klockan på 8. Då kan jag ställa klockan på din mobil. Kolla här. Åh, vilken snygg det här var. Men kolla. Ja. Det här är guden där. Den kan komma och hämta. Ska ställa klockan nu? Men jag har gjort det där. Jaha. Då tar vi och väntar igen då. Uff. Nej. Har vi gjort det här? Ja. Kolla. Wow. Vet du vad vi ska göra nu? Nej. Vi ska lägga upp dem så att de svalnar. Så vi kan lägga på smörkremen va? Mm. Och hur... Jag gjorde en... En Lisa? Ja. Men då vet vi hur man gör nu. Hur man räddar. Skär man av den kanten som har blivit lite... Och de här kan ju vara liksom så tunna. Kan vi skära... Där någonstans. Och sen ska de här vara... På den sidan? Kalla. Och på den sidan? Nej, men jag tycker vi tar den sidan va? Det är finare med den där sidan uppåt alltså. Nej. Tycker du inte det? Nej. Nej, du får bestämma. Vadå? Det är som att ta en hamburgare och så vända på locket och bara det här blir fint. Ni ser sådana inte nu. Jag känner mig underlägsen. Nu kör vi. Ja, då gör vi som du. Vi kanske är en och kommer. Vi ser hur det blir. Då vänder vi på alla de här. Vi gör så exakt som du ville. Och vi ska ändå mixa ner det här så att det är som kasta pärlor. Åh, det är redan glömt! Ja, det är det som är... Vi gör ju grejer nu som vi sen ska ta sönder. Jo, men det är mycket smörkräm på dina, du? Det här kommer bli den godaste. Alltså, ni som tycker att det här blir den godaste, ni kan tumma upp den här videon. Ja. Själv är jag lite mer spartansk. Mm. Så, och så en till. Ja, alltså nu är det ju... Jag vill inte vara elak med det här. Men alltså, det är du som har bjudit in mig. Jag gillar goda grejer. Men alltså, om du skulle sälja de här i sånt här rör skulle du få plats med 3 kakor. Många skulle komma tillbaka till mitt bageri. Mm. Det här är min. Mm. Det här är din. Mm. Vilken vill ni äta? Ja. Okej, nu då, Nancy. När blev jag Nancy? Oh, hej. Ni kanske har sett mig på min YouTube-kanal. Nancy, the crazy chef. Mm, idag på Nancy. Jag vill inte vara Nancy. Nej, nu har ni så. Ja, nu har vi ju... jag kommer ta ett provsmak. Nu? Ja, de är klara. Ja. Alltså, jag vill bara smaka på smördegen. Ja, det har du gott om i dina kakor, kan jag säga. Finns en sked. Det här kommer bli så bra. Nu ska vi alltså göra milkshake. Ja. Det är alltså mjölk, glass, kaka. Ja, ska jag ta fram mixer då? Ja, sådär. Glassen står där. Jag ska vispa, för du sa, du vill ha lite lättvispad grädde på toppen. Ja. Ja, lättvispad vet jag inte. Det ska vara sådär riktigt maffigt tycker jag. Du vill ha en hårdvispad grädde? Ja, men den här har ni inte köpt. Nej, den är hemmagjord. Den är gjord av Klara och Josefin Karle. Just det. Mm-hmm. Så det känns bra. Det känns jättebra. Glöm inte att kolla på det avsnittet. Det ligger också uppe. Och hur mycket? 3 deciliter av det här. Jag älskar att du killgissar fram det. Men skvätt lite bara. Inte så för mycket. Och där. Var där ja. Det var 2 deciliter ungefär. Då tror jag. Nej. Du sa ju 3 deciliter. Nej. Det här kan sparas. Börja där. Det blir inte mycket milkshake utan milk. Nej. Nej. Och sen skulle jag vilja säga att du mosar i... Ta alla. Ja. Tack. Ja. Då lägger vi dem så. Och kolla där, ja. Ska du dra på? Ja, dra på. Och så är det så här. Oj. Annars kan du förstöra kugghjulen. Det tror jag att jag gjorde. Eller vet du det? Om det går att förstöra kugghjulen, då har jag gjort det. Det ser bra ut det där. Var den god? Ja. Varför gör alla så här? För att då låser du så fastnar det i röret. Det är liksom vakuum. Men va? Har vi gjort det? Ja, du har gjort det. Oh.
Oh, kolla här, kom ofyten. Kolla vilken konsistens. Hur mycket grädde hade du tänkt ha? Så va? Ja, det där är perfekt. Det här är faktiskt perfekt. Okej. Okay. Jag tycker vi tar allt. Ja, det alltså, jag tänker så här, man kommer hem från jobbet. Ja, man unnar sig lite. Exakt. Det kanske är tisdag. Unna dig, lägg till. Lägg till, det tycker jag. Kolla. Ja, kolla där. Vad jag förberett. Har du gjort det där förut? Nej. Du var så himla självsäker när du... Det är det som är bra med mig. Take it to you make it. Exakt. Mm. Jag har inte läst till stylist heller. Nej. Men jag är väldigt bra på det. Skulle du ha något råd till mig? Nej, vi har inte tid med det i det här programmet känner jag. Det jag kommer att ta tid. Det är väldigt fint. Alltså blå och brun är väldigt fint ihop. Och du är väldigt nötiga färger och blå ögon. Så blå skjorta är perfekt. Nötig? Okej. Okay. Kolla här nu då. Är du med? Ja, det är finast någon har sagt till mig att jag nöter. Du är kvar där. Ja, men det är... Fokus här nu, Nisse. Ja, jättefint. Nu skulle man egentligen haft en kaka. Nu hade vi i alla kakor i... Nu är det så här. Vadå? Att du minns kanske kakan med mest smör i. Ja, den som du sa att du hade ätit upp. Den är här. Men gud, vad fin den har blivit. Kolla, kolla vilket snitt. Kolla, där, Nisse. Ja. Det godaste och ett litet sugrör i papp, inte plast. Får du rosa? Mm, tack. Tar jag blå? Mm-hmm. Nu gäller det, ja. Nisse. Nu är tiden kommen att smaka. Jag känner mig faktiskt inte orolig. Nej, jag tycker att den här ser bättre ut än den som köptes hos konkurrenten. Jag med. Åh! Oh. Hur mycket tar du? Är det på riktigt, handen på hjärtat? Mycket godare. Ja, 100%. Alltså hemmagjort. Jag kan inte fatta att vi gjort kakorna i den här till och med. Min vana trogen. Så bara gör man så. Hallå, Foto Frank! Ja, Foto Frank! Daniel, du får gärna komma också. Nu ska du få smaka. Mm. Det är jag som har gjort. Ja. Det ser bra ut här. Okej, hörni. Nu ska vi höra. Gud vad gott. Visst var det gott? Mm, verkligen. Mm. Bästa du ut, Nisse. Jag måste säga att det här var busenkelt. Mm. Det var det. Jag är chock. Jag tycker ni ska göra det här. Och vill ni göra andra recept så finns det hur många som helst på arla.se. Länk har ni här nere i beskrivningen. Och sen borde ni kolla in när ni ändå är inne på matkanalen. Avsnittet där Klara och Josefin Karle gör glassen vi använder i milkshake. Och prenumerera på den här kanalen för det finns massa härliga videos och det kommer mer. Så glöm inte att klicka på klockan så att du får notis när det kommer upp mer. Skål Nisse! Tack för att du kom. Skål för att du har lärt mig det här. Jag har en kompis, hon är designer. Nej, det gör hon inte. Jo, det är jag.